Det är nyårsafton 2020. Nyårsläger online från Fridhem. Och vi har kommit fram till nyårsaftonens programpunkt klockan 16, nyårsbön. Vid den här nyårsbönen så ska vi få sång utav damkören Nardus som har spelat in sånger. Och det blir innan andakten två sånger av Nardus och så sjunger de även efter en sång. Och den här kören består utav Ingun Burman, Katrine Åström, Kia Helgesson, Rakel Smetana, Signe Burman, Johanna Lingman och Lotta Witt. Thank you.
Vi står på tröskeln till ett nytt år. Året 2020 med coronapandemin har varit ett tungt år för oss alla. Några har drabbats extra hårt. Jag tänker på de som varit svårt sjuka, på de som vårdat de sjuka och på våra myndigheter som har fått mycket extra jobb och fått hantera svåra ställningstaganden. De många runt om i världen som för pandemin förlorat sitt jobb och fått ekonomisk nöd. Till dem hör många av våra förföljda trossyskon. Det går att läsa i Open Doors tidning. Vi har mycket att be för och det har vi gjort. Låt oss fortsätta utan att förtröttas att be. Det är en ovanlig nyårsafton här på Fridhem. Här brukar i nyårsläger både samlingssal och matsal vara fulla av folk. Och nu är det bara jag och Marcus längst ner vid teknikbordet som finns här på Fridhem. Ni alla som lyssnar via Fridhems hemsida internet är därför särskilt välkomna hit till Fridhem så att vi blir fler. Jag kan för min inre blick se er framför mig. Jag ska också säga att när den här programpunkten är slut, nyårsbön, så nästa programpunkt filmar nyårshälsningar från några skandinaviska fridhemsvänner. Den kan man då klicka på hemsidan och spela upp när det passar. Den räcker ungefär 30 minuter. Låt oss nu be för den här andakten. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. O helige Ande, jag beder, kom öppna mitt hjärta för dig. Du som oss i sanningen leder, mig led upp på sanningens stig. Amen. Det är inte utan oro vi frågar oss hur det kommande året ska bli. Ingen av oss vet. Guds folk vet var de ska ta vägen med sin oro. De vänder sig till sin far i himmelen. Det finns många underbara löften i Bibeln. Nu på nyårsaftonen så ska vi läsa ett utav dem. Det är ett nyårslöfte lämnat av en som klarar av att hålla det. Vi läser ifrån Jeremia bok 29, vers 11. Herren säger, jag vet vilka tankar jag har för er, nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Den här hoppfulla hälsningen finns med i ett brev från profeten Jeremia till hans landsmän som fanns borta i Babel. Dit hade folket drivits iväg som krigsfångar. Idag riktar sig den hälsningen inte till dem utan till oss. Vi har det inte alls så svårt som judafolket hade det i Babel. Men vi lever ändå med coronapandemin i ett slags fångenskap. Aposteln Paulus skriver i Romarbrevets 15 kapitel, vers 4, att allt som tidigare har skrivits är skrivet till vår undervisning för att vi genom den uthållighet och tröst som skrifterna ger ska bevara vårt hopp. Babylonien var nu vid det här tillfället världens nya stormakt. Kungen hette Nebukadnessar. Ibland står det också Nebukadressar och det är samma person. Babel var huvudstaden. Den låg i nuvarande Irak. 85 kilometer söder om Bagdad. Just i år 2020 så har ruinerna av staden
av UNESCO utsätts till ett världsarv med sina bevarade murar, palats och tempel. Judafolkets nöd var stor. Först hade fiendeherren belägrat Jerusalem under 2 år. Innanför stadsmuren blev hungersnöden mycket svår. Man hade inget kvar att äta. Och så stormade krigsherren Jerusalem. Fienderna brände upp Jerusalems tempel, kungaborgen och en stor del av staden och rev ner stadsmuren. Kungen i Juda, kung Sidkia, och hans krigsfolk gjorde ett flyktförsök genom en port i muren. Men Nebukadnessars krigsmän hann ikapp dem på Jerikos hedmarker, står det. Nebukadnessar var grym. Nebukadnessar lät slakta Sidkias barn inför Sidkias ögon. Han dödade också alla förnäma män, står det, i Juda. Resten av folket fördes bort i fångenskap till Babel. Bara några av de fattigaste lämnades kvar i landet. Bland dem fanns profeten Jeremia. Hur bör vi tänka om de olyckor som drabbar människorna här i världen? Lilla katekesen svarar: vi ska inte tänka att de kommer av en slump eller av ett blint och obevekligt öde, utan så som för syndens skull skickad av Gud. Det ogudaktiga till straff, varning och väckelse, men det gudfruktiga till prövning och stadfästelse av deras hopp, kärlek och förtröstan till Gud. Märkligt nog läser vi i Jeremia 39, vers 11, att Nebukadnessar gav en särskild befallning till sin överste angående Jeremia. Tag hand om honom och låt ditt öga vaka över honom och gör honom inte något ont, utan behandla honom som han begär av dig, var befallningen. Men läser man Jeremias bok från början finns ett Guds löfte till den unge Jeremia, kapitel 1, vers 7. Gå vart jag än sänder dig och tala vad jag än befaller dig. Frukta inte för dem, ty jag är med dig för att rädda dig, säger Herren. Gud höll vad han lovat. Gud kom att använda Jeremia som sin tjänare under lång tid i Judarike, under hela 41 år. Han talade till folket både innan katastrofen och efteråt genom brev till sina landsmän borta i Babel. Tala vad jag än befaller dig. Och Jeremia talade. Han sa: så säger Herren. Men de flesta uppfattade hans budskap som ingenting. De sa: Herren finns inte. Inget ont ska drabba oss. Svärd och hunger ska vi inte möta. Istället för att tillbe Gud tillbad man avgudar man hade tillverkat med sina egna händer. Istället gjorde man allt vad man kunde för att få bort olycksprofeten. Man varnade Jeremia: profetera inte i Herrens namn om du inte vill dö för vår hand. Vi kommer ihåg Stefanus ord från annandag jul: alltid står ni emot den helige ande, ni liksom era fäder. Finns det någon profet som era fäder inte har förföljt? De dödade dem
som förutsade att den rättfärdige skulle komma, och honom har ni nu förrått och mördat. Den rättfärdige, Jesus Kristus, som slutligen kom, den som profeterna hade talat om under århundraden, honom har ni nu förrått och mördat. Gud hade en tillkännare, står det i Jeremia bok. Han hade Jeremia till tjänare, men han hade en till. Det var ingen mindre än den store kung Nebukadnessar. Vi läser i Jeremia 25, vers 7. Ni har inte lyssnat till mig, säger Herren, utan väckt min vrede genom era händers verk till er egen olycka. Därför säger Herren Sebaot så: eftersom ni inte har lyssnat till mina ord, skall jag kalla på folkstammarna i norr, säger Herren, och jag ska sända efter min tjänare Nebukadnessar, kungen i Babel. Jag ska låta dem angripa detta land och dem som bor här, liksom alla hedna folken här omkring. Jag ska göra slut på rop av fröjd och rop av glädje, på rop för brudgum och rop för brud, på kvarnens buller och lampans ljus. Hela detta land ska ödeläggas och förstöras, och dessa länder ska tjäna Babels kung i 70 år. Och vad profeten hade varnat för, men som man inte ville lyssna på, fick man nu se med sina egna öppna ögon. För Guds hotelser är inte tomma ord. Judafolkets nöd blev stor, både under belägringstiden och efteråt under deras fångenskap i Babel. Läget var det sämsta tänkbara. Men det fanns en större nöd. Den största nöden var att de övergett Gud, den levande guden, och levde i fångenskap under den som är farligare än Nebukadnessar, och det är Satan. De tillbad sina händers verk istället för levande Gud. De gick bort från mig och följde värdelösa avgudar. Jeremia 2, vers 5. Och Jeremia fortsätter 2, vers 13. Ty mitt folk har begått en dubbel synd. De har övergivit mig, källan med det levande vattnet, och gjort sig brunnar som inte håller vatten. Sveriges största nöd är inte coronapandemin. Det är ohörsamheten för Guds ord. Källan med det levande vattnet flödar nu utan att man dricker av det. Andra brunnar lockar och drar fast de inte alls håller vatten. Gång på gång hade judafolket hört den himmelska rösten: vänd om, ni avfälliga barn, säger Herren, ty jag är er rätte Herre. Se, jag förelägger er vägen till livet och vägen till döden. Det hade folket fått höra gång på gång. Men avfallet ifrån levande Gud och synden i samhället nådde nya höjder. Profeten förmanade och varnade för döva öron.
Han grät för sitt folk, för han såg framför sig hur det skulle komma att gå. Jeremia 13, vers 17. Bittert gråter jag, och tårar strömmar från mina ögon, därför att Herrens jord förs bort i fångenskap. Man ville inte omvända sig och följa Herren. Jeremias grät över Jerusalem, liksom Jesus ungefär 600 år senare gråter över samma stad och samma folk. Lukas 19:41. När Jesus kom närmare och såg staden, grät han över den och sa: tänk om du idag hade förstått, också du, vad som ger dig frid. Men nu är det dolt för dina ögon. Dagar ska drabba dig då dina fiender bygger en belägringsvall runt dig och omringar och pressar dig från alla håll. De ska slå dig och dina barn i dig till marken och inte lämna sten på sten i dig, därför att du inte förstod den tid då Herren besökte dig. Herren besöker sitt folk. Herren besöker Sverige under en begränsad tid. Nu var fångenskapen i Babel ett faktum. Psalm 137 ger oss en inblick. Vid Babels floder, där satt vi och grät när vi tänkte på Sion. Där i pilträden hängde vi våra harpor för våra fångvaktare bad oss sjunga. Våra plågare bad oss vara glada. Sjung för oss en av Sions sånger. Hur kan vi sjunga Herrens sång i främmande land? Till de fångna i Babel kommer nu en hälsning från Gud genom hans tjänare och skrivare Jeremias, som befann sig kvar i Jerusalem. Då måste vi fråga oss: har verkligen Herren några känslor kvar för sitt ohörsamma folk? Och svaret är: jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Och han fortsätter: ni ska kalla på mig och komma och be till mig, och jag ska höra er. Ni ska söka mig, och ni ska också finna mig om ni söker mig av hela ert hjärta. Ty jag ska låta er finna mig, säger Herren. Jag ska göra slut på er fångenskap och samla er från alla de folk och alla de orter dit jag har drivit bort er, säger Herren. Jag ska låta er komma tillbaka till den plats från vilken jag förde er bort som fångar. Löftet talar om befrielse från den stora nöden i Babylon. När det har gått 70 år från Babylon tillbaka till deras eget land. Men löftet i det här brevet från Jeremia var större än så. En befrielse från syndens och Satans våld, ifrån den andliga fångenskapen. Ifrån Satans våld till Guds barns frihet och framtid i Guds eviga rike. Hur kommer det sig att en helig Gud sänder glada nyheter till ett folk som avvisat honom om och om igen? Avfallet, avguderiet hade ju nått nya rekordhöjder. Ja, det hade det. Men det fanns något som nådde ännu högre.
Det finns något också idag som faktiskt når högre än Sveriges avfall och bortvändhet ifrån den enda sanne guden och hans bud. Vad är det för något? Det är Guds kärlek till de ogudaktiga. För Gud sände sin son till sina fiender. Det är dem han utger sig för, står det. Medan vi var Guds fiender blev vi försonade med Gud genom hans sons död. Romarbrevet 5, vers 10. När den helige ande låter dig se något utav din ogudaktighet, då blir det svårt att tro. Men när du har svårt för att tro, säg då åt dig själv så här: jag är i mig själv ingenting annat än Guds fiende. Och så fråga dig: vad säger Bibeln om hur Gud tänker och handlar mot sina fiender? Sök svaret på den frågan. Har vi också, du och jag, något att hoppas inför det nya året, med tanke på hur det ska gå för oss och för våra kära här i världen? Bryr sig Gud också om vår jordiska framtid? Vi står oroliga inför ett nytt år. Men du och jag kan släppa den oron. För hör Herrens ord till dig nu: jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Framtiden, morgondagen. Du tänker, du oroar dig. Men det finns en annan som tänker åt dig. Som tänker på din framtid och på ditt bästa. Det är Herren. Han planerar för ditt liv. För dig. För dina barn. För dina kära. Herren planerar för din utbildning. För ditt jobb. För var du ska bo. Han planerar för din hälsa, för ditt liv. Han planerar för när du ska lämna jordelivet. Herren planerar, han har kontroll över coronapandemin. Problemet ligger inte i om Gud kan hjälpa. Vet du var problemet ligger? Problemet består i om du ska vilja fortsätta att lyssna till hans röst och lita på honom. Det var ju det som var problemet för judafolket. De ville inte omvända sig, ville inte höra Guds röst. De ville inte låta honom vara sin Gud. Vill du fortsätta att lyssna till hans röst? För att förbli hos Herren kan han behöva fostra dig. Han kan behöva lägga tyngder på dina axlar, bördor, för att få behålla dig hos sig. Du kan fullt ut förtrösta på din Gud i allt. Du kan be till Gud varje dag i vilken nöd du än befinner dig, stor eller liten. Du kan vänta med spänning på
på hur Guds hjälp ska se ut i en viss sak. Herren har inte ofärdens tankar om dig. Nej, han har fridens tankar om dig. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens, för att ge er en framtid och ett hopp. Du är ju i Herrens händer. Amen. Låt oss tacka och be. Vi tackar och prisar dig, Herre Gud, för att du sände Jesus Kristus till undsättning för oss, till att bota syndafallets skada, för att skänka oss barnaskap och evigt liv med din älskade son Jesus Kristus. Tack för att han är vår frälsare. Han är det ogudaktigas och sina fienders frälsare. Tack för att vi får lägga coronapandemins nöd ute i världen bland människor i dina allsmäktiga händer. Vi ber att du befriar oss ifrån smittan, att du välsignar arbetet för att bromsa smittan. Att du beskyddar oss var och en för att bli sjuk. Att du hjälper de som är sjuka. Vi ber, Herre Gud, att du hjälper de som vårdar de sjuka i hem, särskilda boenden och på sjukhuset. Ge dem kraft och utrusta. Utrusta oss med sådana som kan vårda och hjälpa de sjuka, så att inte de fattas ute i vården. Så ber vi för våra myndigheter om din hjälp och om din vishet. Så ber vi om din nåd och välsignelse över oss resten av nyårsaftonen, och vi ber om din närvaro och om din faderliga ledning över oss var och en som lyssnar. Ja, vi ber att du kallar hela vårt svenska folk till omvändelse, till brunnen med det levande vattnet. Sänd du arbetare som förkunnar, så säger Herren. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Thank you.
Jag